mycket att lära sig. Så häng med och följ med mig. Blipp blipp! Så mycket att lära sig. Så häng med och följ med mig. Blipp blipp! Wohohoho! Hej! Det är jag, Blippi! Och kolla vad jag är! Wow! Idag är jag på iFlys vindtunnel i Seattle, Washington. Det här blir så coolt! Ja, vindtunnel! Ja, det är lite som när man hoppar från ett flygplan. Wow! Vad läskigt! Och sen fäller man ut en fallskärm och dalar ner till marken. Men idag ska vi göra det inomhus. Ja! De har jättefläktar som blåser luften så här uppåt. Och sen hänger man här och liksom flyger. Ja, ska bli så kul. Häng med. Hej! Välkommen till iFly, Blippi. Tack för att jag fick komma. Gå bara upp för trappan till flygdäck. Vi väntar på att du ska flyga. Okej, nu kör vi. Häng med. Flygdäck. Åskådarplats. Åh, flygdäck måste vara här uppe. Åh, vad kul det ska bli! Wow! Här är det! Wow! Det här är flygdäck! Ja, här kan man stå och titta! Och det här är vindtunneln! Haha, det ska bli så kul! Wow, kolla! Inuti vindtunneln ser ut att finnas en massa färgglada bollar och en del leksaker. Du, jag har en idé. Vi kan väl starta vindtunneln och se vilka föremål som flyger upp i luften först. Häng med! Wow, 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 vänta lite. Vi behöver ha på oss lite säkerhetsutrustning. Oh, här borta. Här har vi gula skåp. Åh! Oh. Det är det här. Okej. Här har vi skyddsglasögon. Oh, de är helt genomskinliga. De skyddar våra ögon. Perfekt. Sen har vi några öronproppar. Vi stoppar dem i öronen. Perfekt. Rulla det. Och så tar vi det andra örat. Och nu är båda pluggade. Så, nu kan vi gå in och se vilka föremål som flyger. Ohohohoho, kolla här! Här har jag min balja. Och så ska vi se vilka föremål som börjar flyga först. Ser ut som att vi har ett par vanliga innebandybollar. En blå och en rosa. Oh. Här har vi en gummianka. Hej! Och en gummikyckling. Okej, okay. Och kolla här borta. Wow, en stor basketboll. Wow! Okej, nu sätter vi på den här och får se vilka föremål som flyger. Wow, hör du? Wow, bollarna börjar röra på sig. Wow, okej, vi måste samla ihop bollarna. Jag har en idé. Vi prövar att hälla ut vatten för att se om det svävar i luften. Beredd? Wow! Ser du? Det svävar fritt i luften. Wow! Vi ser vattendropparna. De flyger jättehögt upp i luften. Vi tar lite mer. Wow! Lite till. Sen har jag en hemlig leksak. Wow! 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 Jag får dem på mig. Ah, jag blir blöt. Okej, kolla här. Okej, nu har jag den här riktigt coola vattenkanonen här borta. Och nu suger vi upp det här.
Okej, nu är den full med vatten. Är du beredd? Wow. I vanliga fall när man sprutar med den här så sprutar den riktigt långt. Men nu... Wow. Det där var mycket vatten. Det var så kul att leka med alla de där leksakerna och se hur vatten beter sig när luften strömmar uppåt jättefort. Men syftet med det här stället är inte att leka med leksaker. Det är att använda våra kroppar och själva flyga i luften. Så nu ska vi lära oss hur man gör det i klassrummet. Wow! Okej, okay, vad ska vi göra? Hej Blippi, vi ska titta på en video lite snabbt som lär dig allt du behöver veta och sen ska vi flyga. Häftigt, okej, okay, vi ska visst kolla på en video. Vilken cool video. Okej, Blippi, nu vet du hur man flyger, eller hur? Ja, ja, okay. Det gör jag. Några frågor bara. Okej. Okay. Vad betyder det här? Rätta ut benen. Precis. Det här då? Böj på benen. Och det där att man ska slappna av lite. Precis. Och regel nummer ett. Upp med hakan. Ja visst. Låt som du är redo att flyga. Nu går vi och sätter på dig all din utrustning. Okej. Din hjälm, dina skyddsglasögon, din flygdräkt. Okej. Okay. Sätt igång. Nu ska jag ta på mig all säkerhetsutrustning. Och sen kan vi flyga. Okej. Okay. Verkar som att vi har mycket att sätta på oss. Jag har visst en flygdräkt, en hjälm, ett par skyddsglasögon och ett par öronproppar. Okej, okay. 3, 2, 1. Wow, kolla här! Yeah, så nu ser jag ut. Woo! Jag är redo att flyga! Nu går vi till vindtunneln. Nu är det dags hörni, det är nu vi ska flyga riktigt högt! Det där var så häftigt! Okej, nu låter vi experten göra det, häng med! Det här kommer bli så häftigt. Wow, kolla maskinen. Wow, vad stor den är. Okej, okay, nu börjar han. Kolla på dem! Thank you.
Det där var helt galet! Såg du honom? Han flög upp och sen ner och sen runt, runt och svajade. Skojade bara, han svajade inte. Han höll sig lugn och sansad. Ja, det var så coolt. Jag hade så kul. Och när jag flög var det massor av luft som tryckte mot min bröstkorg och min kropp. Och när jag gjorde mig mindre åkte jag ner. Men sen när jag gjorde mig större flög jag upp. Ja, för då blev det mer kontaktyta. Wow, det där var så kul. Jag längtar tills jag får göra det igen. Wow. Blippi, du var så duktig. Oh. Här har du ett flygcertifikat och du får gärna komma tillbaka och lära dig fler tricks. Ett flygcertifikat? Oh. Det var grym. Tack så jättemycket. Wow, jag har precis fått ett flygcertifikat för att jag har avklarat en flygning på iFly. Yeah! Det har varit så kul här på iFlys vindtunnel i Seattle, Washington. Wohoho! Det var så coolt när luften pressade mig från botten så jag fick känna hur det känns att flyga. Det här var så kul. Men det här är slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? Beredd? B-L-I-P-P-I! Blippi! Bra jobbat! Okej! Så vi ses igen! Hej då! Wow! Blippi! Full fart, skepp och hoj! Lärandet är skoj! Blippi! Blippi! Så mycket att lära sig! Så häng med och följ med mig! Blippi! Hej! Det är jag, Blippi! Och idag är jag på hopplandet Defy i Tumwater, Washington! Ja! Såg du att jag har förberett mig genom att ta på halksockor? Ja, de gör att jag inte halkar. Det här ska bli så kul! För du och jag ska lära oss om alfabetet. Ja! Wow, kolla bara! Det här är ju ascoolt! Åh! Ascoolt börjar på bokstaven A! Ja! Oh, jag hoppas att jag nästan tappar andan. Vänta lite. Andan. Ja, andan börjar på bokstaven A. Ja! Woohoo! Kolla här! Jag studsar som en boll. Boll. Boll börjar på bokstaven B. Ja, A, B. Wow! Wow! Nu kör vi! Såg du det där? Det var en bakåtvolt. Jag gör det igen. Wow! Bakåtvolt börjar på bokstaven B. A, B. Kolla här! Det här är en svart basketboll. Basket och boll börjar på bokstaven B. Jag satte den i basketkorgen. Basketkorg börjar också på bokstaven B. Åh, jag börjar bli jättetrött. Inte en chans att jag orkar gå. Inte en chans. Åh, chans. Börja på bokstaven C. A, B, C. Ja, C är nästa bokstav. Wow. Oh, jag rör mig som en kattopuma nu. Kattopuma börjar också på bokstaven C. Wow. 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 Kolla vad de gör här borta. Här ser det ut som att de kastar dunderhårda bollar. Wow. Verkar som att jag kommer få ett dunderhårt motstånd här. Dunder börjar på bokstaven D. Här spelar man jägarboll. Ah! Wow! Då ska man kasta på varann. Okej, okay, då kör vi. Nu gäller det. De verkar vara ett dubbellag.
Wow! Dubbellag börjar på bokstaven D. Wow! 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 Här får ni några fler bollar. Woho! Jag undviker bollarna. Nu flyr vi härifrån. Wow! Än så länge har vi lärt oss bokstäverna A, B, C och D. Det är de fyra första bokstäverna i alfabetet. Woho! Woho! Jag lekte precis som att jag var en ejder. Ejder börjar på bokstaven E. Kra! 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 Kan du komma på något mer djur som börjar på bokstaven E? Det kan jag. Ett som är jättestort och grått. Har en snabel och betar. Elefant börjar också på bokstaven E. Woo! Det här hoppandet är helt fantastiskt. Woo! Det är vår nästa bokstav. F. Ja, fantastiskt börjar på bokstaven F. Okej. Nu ska jag falla ner i den här fluffiga skumgropen. Falla och fluffiga börjar båda på bokstaven F. Det där var jättekul. Okej, nu kravlar jag bort dit till den där klätterväggen. Kolla här! Här har vi en klättervägg. Jag kommer använda mina händer och fingrar för att greppa de här stenarna. Greppa börjar på bokstaven G. Wow! Det är som att det är en gorilla. Wow! Det var kul. Jag älskar att leka att jag är djur. Du, på tal om djur. Gorillor gillar att hänga. Ja, hänga. Jag hänger. Hänga börjar på bokstaven H. Det är så kul att lära sig om de här bokstäverna med dig. Hej! Hey! Kolla här! Det ser ut som en hand. Hand. Hand börjar också på bokstaven Å. Det är så kul att lära sig om alla de här bokstäverna med dig. Du, nu repeterar vi lite. Än så länge har vi lärt oss A, B, C, D, E, F, G, A, H. Okej, vilken bokstav kommer sen? I. Ja, inte sant. I. Men det börjar bli rätt varmt. Jag önskar jag hade lite isbitar. Ja, de skulle nog svalka mig. Eller en iglo. J, som är jättestuts! Woho! Ja! Okej. Ett annat ord som börjar på J är jonglera. Det kan bli svårt med de här kuberna, men jag ska försöka. Wow! Det där var jättekul. Du, vi fortsätter. Jag leker att jag är ett djur. Ser du vilket djur jag låtsas vara? Jag leker att jag är en känguru. Känguru börjar på bokstaven K. Wow, kolla här!
Jag leker att jag drar i en kabel. Ja! Kabel börjar också på bokstaven K. Och ett ord till. Kicka. Boom! Jag kickar de här skumkuderna. Okej. Wow! Hallå, vänta lite. Nästa bokstav sammanfattar verkligen vad jag tycker om det här stället. L. Ja, jag längtar tillbaka hit. Jag blir så glad av att vara här. Wow! Längtar du efter något? Du kanske längtar efter ditt syskon. Du kanske längtar efter grönsaker. Du kanske längtar efter dina föräldrar. Och kanske till och med längtar efter glass. Det är så kul att lära sig alfabetet med dig. Okej, vi ska repetera. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Och nästa bokstav är M. Sätt på lite musik. Jag älskar musik. Då kan jag göra schyssta moves. Wow! Wow! Du, jag vill prata med dig om något väldigt viktigt. De vuxna som du känner berättar något om dig. De sa att du är väldigt naturlig. Ja, och det är nästa bokstav. Det är så fint att se att du är så naturlig och avslappnad. Ja, bra jobbat. Var naturlig. Okej, nu är det dags för mig att hoppa. Woho! Wow! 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 Åh, nej! Jag sitter fast! Nej! Jag kommer inte upp härifrån. Åh, nej! Nej! Åh, okej. Okay. Sådär ja. Nu är jag uppe. Oh. Jag lovar att om jag hade varit i en ocean hade jag kunnat tagit mig upp jättefort. För då hade jag kunnat använda armarna för att simma upp. Så här. Wow! Wow! Ocean börjar på bokstaven O. Du, har du ätit en oliv någon gång? Ja, det finns svarta oliver och gröna oliver. Oliv börjar på bokstaven O. Polly vill ha kex! Polly vill ha kex! Ja! Polly vill ha kex! Polly vill ha kex! Blip, blip, blip. Ja, jag är en papegoja. Ja, papegoja. Kaka. Börja på bokstaven P. Du, jag vill bara tacka dig för att du är så positiv. Att vara positiv är jättehärligt. Ja, det är ju härligt att umgås med positiva personer, så som du. Positiva och personer börjar på bokstaven P. Wow! På tal om fåglar. En av mina favoritfåglar har en liten grej här uppe. Så här. Vaktel, vet du vad det heter på engelska? Jo. Vaktel heter quail. Quail. Åh, de är tysta av sig. Och tyst heter quiet på engelska. Nu tänker jag leka att jag är en vaktel. Wow! Kvick heter quick på engelska. Och
quick börjar på bokstaven Q. Ja, quick är en kul bokstav. Okej, nu repeterar vi alla bokstäverna som vi har lärt oss än så länge. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Ja, det är alla hittills. Nu har vi repeterat. Repetera. Repetera börjar på bokstaven R. Ja, det är nästa bokstav. R. Men vad är det här? Wow! Det ser ut som en ramp. Kolla! Ramp börjar på bokstaven R. Wow! Häng med upp! Wow! Du! Kommer du ihåg det här stället? Ja. Och här fanns det röda skumbitar. Och röd börjar på bokstaven R. Och, wow! Rep! Wow! Wow! Wee! Wow, så kul! Rep, röd och ramp börjar allihop på bokstaven R. Följ med hit! Wow, kolla här! Ser du vad det där är? En gunga som svingar. Ja, svinga börjar på bokstaven S. Och det är nästa bokstav i alfabetet. Okej, nu ska jag sätta mig i gungan. Just det, sätta! Okej, nu kör vi! 3, 2, 1! Wow! Ha! Wee! Wow! Woohoo! Wee! Wow, kolla här! En studsmatta eller trampolin? Hallå? Trampolin, det är ju vår nästa bokstav. Bokstaven T. T som är trampolin. Jag formar mig som bokstaven T. Mina armar är toppen av T och mina ben blir botten av T. Oh, så knasigt. Oh. Ser du vilken dinosaurie jag leker att jag är? En T-Rex. Jag älskar T-Rexar. Oh, här börjar jag bli väldigt trött. Jag borde nog lägga mig ner. Jag är så trött. Trött börjar på bokstaven T. Okej. Nu är det nog dags att fortsätta leka. Ha? Wow! Följ med hit! Ser du? Jag är en enhörning eller unicorn. Wee! Som flyger i luften! Ja! På engelska heter det unicorn. Unicorn börjar på bokstaven U. Nu är det dags att repetera igen. Vi har lärt oss A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. Ja! Bra jobbat! Okej, vi är nästan klara. Okej, nästa bokstav är bokstaven V. Hörru! Det är ljudet av en violin. Ja, violin börjar på bokstaven V. Och violin
är ett instrument. Wow, vilket vackert ljud. Det här var inget vackert ljud. Så där låter en vildvittra. Vildvittra börjar också på bokstaven V. Nu ska jag flyga genom luften som en vildvittra. Ja! V är verkligen en jättecool bokstav. Hallå, här går jag och vankar. Ja, vankar. Vanka börjar på bokstaven V. Jag vankar baklänges. Woho! Ja, vissla. Vissla börjar på bokstaven V. Hörde du det där? Ja, hörde du det där? Att jag visslade. Hörde du mig vissla? Nu viskar jag. Eller inte nu, men alldeles nyss viskade jag. Ja, och viska börjar på bokstaven V. Xylofon är ett instrument. Xylofon börjar på bokstaven X. Ja. Du, det var det så kul att leka i det här hopplandet idag. Vilken tur att du inte har brutit någonting. För då hade vi behövt en röntgen eller X-ray. Har du röntgat dig med X-ray någon gång? Ja, X-ray börjar på bokstaven X. Hörru! Varför är du ända där borta? Hallå! Hörde att jag ylade till dig ända där bortifrån? Yla börjar på bokstaven I. Och hallå, kolla, en gul kub. Ja, gul heter yellow på engelska. Ja, yellow börjar på bokstaven I. Nu leker jag att jag är en zebra. Zebror är svarta och vita. Och de börjar på bokstaven Z. Ja, Z är sista bokstaven i engelska alfabetet. Ett annat ord från engelskan som börjar på Z är sippa. Att sippa betyder att man rör sig jättefort. Kolla här. Så att jag sippade mig hela vägen dit bort och sen sippa hela vägen tillbaks. Wow! Det har varit så kul att lära sig alfabetet med dig. Vi borde nog säga alla bokstäverna vi har lärt oss. Beredd? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, och Ö. Bra jobbat! Det har varit så kul att lära sig alla bokstäverna med dig. Ja. Det här är slutet på den här videon, men om du vill se flera av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Nu kan du ju verkligen de bokstäverna. Okej, vi ses igen! Hejdå! Det är jag, Blippi! Och jag höll precis på att dansa. Men det är jättevarmt ute. Jag önskar jag kunde ta en paus. Men man har inte tid för pauser när man dansar. Ser du det där? Wow! Det är en
isglassvagn! Och jag älskar isglass! Jag tycker att du och jag borde ta en isglass. Häng med! Hej, Blippi! Hur är läget? Vad heter du? Jag heter Julia. Cool. Får du lov att vara lite hemlagad isglass? Ja, jag älskar isglass. Vad har du för smaker? Det här är en cha-cha-cha. Den smakar mango, ananas och chiafrön. Det låter så smaskigt. Mango, ananas och chiafrön. Den är så smaskens! Ja, kul att gilla den. Vill du se hur de görs? Ja, det vore jättekul! Då toppen, går vi! Då går vi! Välkommen till mitt kök! Wow, kolla vilket ställe! Det är så coolt! Tack! Så först och främst måste du få din utstyrsel. Åh, kolla här! Det här är ett förkläde! Då kör vi! Wow! Okej, så vad har vi här då? Jo, det här är alla ingredienserna vi använder för att göra våra isglassar. Du, det ser ut som en massa frukt och grönsaker. Japp, precis. Vi använder faktiskt en massa supermat i våra isglassar. Så vi har grönkål och avokado och spenat och chiafrön. Vad är det här? Det där är en kokosnöt. Wow, vad coolt! En kokosnöt? Coolt. Så, vad ska vi göra för smak? Jag tänkte att vi skulle göra Carl Alfred. Carl Alfred? Ja, okej! Okay. Gissa varför jag kallar en Carl Alfred? Jag vet inte. Varför? Vi använder spenat. Okej! Okay. Så varsågod, håll spenaten. Jag gjorde en sats tidigare så jag tänkte att vi kunde lägga till lite i den. Okej, okay. Så här har vi lite spenat. Och vad har du? Jordgubbar. Jordgubbar? Och för sötman använder vi dadlar. Åh, dadlar. Okej. Okay. Följ med. Okej. Okay. Så här har vi satsen jag jobbat på tidigare. Åh, kolla bara! Okej. Det ser smaskens ut. Lägg i den nu bara. Okej. Hej då, spenaten! Och här har vi lite jordgubbar. Åh! Och dadlar. Namn! Och det som kan vara lite annorlunda i det här köket är att vi har en del ganska stor utrustning. Har ni? Så spännande! Wow, kolla där! Den är jättestor! Vad gör den där? Det här är vår stavmixer. Wow! Så man ställer ner den och trycker på knappen. Så den bara mixar alltihop till en vätska? Det gör den. Wow, det ser så smaskigt ut. Så vad gör vi nu? Nu ska vi hälla det i vår form. Okej. Okay. Åh, jag hämtar min tillbringare. Oh. Wow, så det är alltså tre ingredienser som är ihopmixade till en riktigt smaskig vätska. Och det vi ska göra nu är att hälla i vätskan. Åh! Och sen får man liksom bara skaka ner det. Skaka dem lite? Ja. Får jag? Självklart. Okej. Här har vi lite mer. Wow! Här blev det lite klumpar. Det är okej. Där har vi lite till. Okej. Och det vi behöver göra sen är... Vi tar bara bort lite av det där. Och stoppa ner våra pinnar. Åh! Oh. Ja, som glasspinnar! Har du någonsin ätit en isglass och hållit i den där lilla träbiten? Ja, det är de vi just har stoppat i. Det är det som gör oss så lätthanterliga. Okej. Okay. Och nu stoppar vi dem i vår alldeles speciella isglassmaskin. Wow! Vad gör den för något? Den gör dem superkalla. Den fryser glassarna på 18 minuter. Wow! Vad spännande! Jag älskar verkligen isglass. Åh, kolla här! Och nu sänker jag ner dem. Wow, så det är alltså bara väldigt kallt där inne? Ja, den är faktiskt gjord av en särskild isglassfrysande vätska. Wow, okej. Okay. Jag kan inte avslöja alla mina hemligheter. Kanske senare. Så vad ska vi göra nu? Oftast när jag väntar på att isglassarna ska frysa brukar jag dansa. Okej, okay, då kör vi! Betyder det att de är klara? Ja, visst!
Okej. Då skakar vi av isglassvätskan. Okej. Och låter det torka. Okej. Jag tar en handduk så att vi inte halkar. Det hade blivit ett skojdanssteg. Aha. Sen måste vi lägga dem i den här vätskan. Okej, vad gör den? Den liksom mjukar upp dem så att de lossnar lätt. Åh, vi tappar en. Här har vi dem. De ser smaskiga ut. Åh, vad spännande. Varsågod och smaka en. Okej, kanske den här. Wow. Den är så smaskig. Vilket påminner mig om att jag måste tillbaka ut och sälja fler isglassar. Okej, men... Tror du att du kan vakta köket åt mig? Du kan göra egna smaker om du vill. Göra vår egen smak, det låter kul. Vi ses, Blippi. Tack för att du visade oss runt. Ingen orsak. Hörde du? Du och jag får göra vår helt egen Blippi-smak. Nu kör vi. Hörde du? Okej, du och jag ska göra en helt egen smak. Och det ska bli så kul. Okej, får se vad vi har att jobba med. Okej, du vet väl vad det här är för frukt, va? Ja, det här är ett äpple. Okej, verkar som att jag har lite vindruvor. Nam! Oh, vad är det här? Kolla här! Ja, det här är citroner. Citronen har färgen gul. Wow! Och sen har vi en del grönt här borta. Wow! Spenat! Wow! Wow! Hallå! Det är som hår! Oh, oh. Det här är grönkål. Och grönkål är jättesmaskigt. Och den gillar inte att vara i en burk. Så tramsigt. Okej. Okay. Nu lägger vi tillbaka de här så vi kan fortsätta och titta på vilka frukter och grönsaker som vi har. Som den här. Wow! Den är så tung! Wow! Wow! Ja! Ja! Det här är en vattenmelon. Och vattenmeloner är jättestora och jättegoda. Vet du vilken färg det är inuti en vattenmelon? Ja! Röd! Och utsidan är grön. Åh, okej, bara några få kvar. Bananer. Och ananas. Namn. Okej, du förstår. Vi har den här stora hinken här. Och vi måste stoppa ner en massa ingredienser i den. Får inte glömma jordgubbarna. Vi börjar med dem. Här kommer de. Okej, sen grönkål. Oh! I med det bara. Det här går så bra. Åh, äpplen. Okej, vi skulle kunna lägga i hela äpplet. Men jag tror det blir bäst om vi skär upp det. Har du någonsin ätit en äppelskiva? De är jättegoda. Okej, här är vår röda äppelskärare. Och sen sätter man den här i mitt. Så här bara. Och så trycker man ner den. Wow! Kolla bara! Vad häftigt! Den skar upp äpplet. Sen drar vi ut dem. Och sen kan vi lägga dem i vår stora hink. Wow! Och vi tar inte med mitten. Oj! Vi tar inte med mitten. För den här mitten, den har så mycket kärnor i sig. Åh! Oh. På tal om kärnor. Vattenmelonen har kärnor. Okej, nu skär vi upp vattenmelonen. Wow. Nu ska jag vara väldigt försiktig. För jag är ju vuxen. Så jag tar kniven. Beredd? Okej, då kör vi. Kapar den i två halvor. Så här. Vänd på den. Wow. Kolla bara. Det ser så smarrigt ut. Våra glassar kommer bli så smarriga. Okej. Jag har en idé. Här kommer den. Okej. Vi tar några bananer. Vi skalar dem. Här kommer de. Hej då bananen. Och vi tar en banan till. Nam. Här kommer den. Nam. Kolla bara,
Ser det där smarrigt ut eller ser det där smarrigt ut? Wow! Och kommer du ihåg att vi lärt oss vad det här var? Ja, en kokosnöt! Okej, de här är lite svåra att öppna. Men det är värt besväret. Så nu tar vi kokosnötsöppnaren. Vätskan. Jag vill bara dricka upp allt. Oh, okej, okay, vi häller det i hinken till isglassarna. Nam. Okej, okay, nu använder vi den här lilla kokosnötsmaniken för att få ut lite fruktkött från kokosnöten. Ja, precis så där. Ooh, smarrigt. Så där ja. Okej. Perfekt. Nu tar vi med det hit. Nam. Okej. Och spenat har vi här. Woho! Och sen har vi en massa vindruvor. Vi tar en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. 11 vindruvor. Okej. Okay. Kommer du ihåg de här? De här använde vi tidigare. Det här är dadlar. Här kommer de! Okej. Okay. Får inte glömma citronerna. Vi har så många sorters frukter och grönsaker här. Så där ja. Wow. Okej. Okay. Nu tar vi och pressar ut dem här. Woho! Har du någonsin smakat en citron förut? Okej, vi prövar lite. Wow! Vad surt! Okej, nu tvättar vi händerna. Och sen sist, men inte minst, har vi en ananas. Vi skär ananasen så här. Och ser du det där gula? Det ser så smaskigt ut. Och nu tar vi det här ananasredskapet. Sätter det här uppe. Och sen vrider man på det. Wow! Kolla bara! Och sen drar man ut den. Wow! Kolla! Och sen tar man av den. Så här. Och det kommer ge lite härlig sötma till de här smarriga isglassarna. Okej, okay, det där räcker nog. Kolla! Wow, vad tung! För mig här! Kommer du ihåg vad nästa steg är? Ja, hon lärde oss att ställa hinken. Wow, här. Ta den stora stavmixern. Wow. Och mixa alltihop. Nu kör vi! Wow. Okej, okay, nu är allt mixat och klart. Men vänta lite. Vi behöver det magiska verktyget. Det här är en jättestor visp. Woohoo! Kolla bara. Sådär, nu har vi fått lite färg. Okej, vi lägger den här. Och sen kan vi ställa upp den här och ta den här tillbringaren. Kommer du ihåg från tidigare? Vi måste skopa upp lite. Det är så spännande. Hälla i lite. Ja, vi tar en skopa till. Okej, nu kör vi. Okej. Wow! Så där, det räcker nog. Nu skakar vi den. Okej.
Oh, de här kommer bli så smaskiga. Sen tar vi de här pinnarna. Wow, vad många glasspinnar. Vi sätter dem här. Oh, perfekt. Okej, okay, nu ska vi ta med de här till kylstationen. Ah, nu kör vi. Ska vi sätta ner dem? Vi gjorde det! Okej, okay, så kommer du ihåg vad vi gjorde tidigare? Det här kommer ta lite tid. Så, nu får vi dansa medan vi väntar! Hörde jag precis ett pling? Ja, visst gjorde du! Isglassarna måste vara klara! Vi kollar dem! Okej. Okay. Wow, det ska bli så spännande! Okej, vi måste tömma vätskan. Det ska bli så kul att se vilka ingredienser du använder. Tycker jag med. Oh. Läsa här bra. Här kommer jag. Wow! Kolla bara! Mina två favoritfärger. Ja, ja, kolla på dem. Blå och orange. Ska vi smaka på dem? Ja. Mm. Gillar du dem? De här är jättegoda, Blippi. Vet du vad? Du måste ta med dem ut och sälja dem. Åh, oh, häftigt! Okej, okay, nu går vi och försöker sälja lite isglassar. Isglass! Isglass! Vem vill ha isglass? Jag älskar isglass! Och det har varit så kul att lära sig hur man gör isglassar med dig här på Mom & Pops Shop i Costa Mesa, Kalifornien. Ja. Oh. Det här är slutet på videon, men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? Beredd? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, okay, vi ses sen! Hej, det är jag, Blippi! Och idag ska vi träffa några fantastiska havsvarelser. Det kommer bli kanonkul! Nu kör vi! Så mycket att lära sig. Så häng med och följ med mig. Blippi! Hej! Det är jag, Blippi. Och titta vad jag är. Ja, jag är en marina. Ja, en marina är en vattenmassa där det bor en massa båtar. Så coolt. Men du, titta här. Wow! Idag är vi på Marine Life Center i Bellingham, Washington. Och du och jag ska få lära oss massor om häftiga varelser och fiskar. Ja, jag älskar fiskar. Woho, kom igen! Wow! Åh, hej! Vem är du? Hej, jag heter Casey. Vem är du? Kul att träffas, Casey. Jag heter Blippi. Vad gör du? Jag målar en bild av några av mina havsvänner i taket här. Wow! Är det där hajar där? Det är det. Hundhajar. Wow, vad cool! Det är en väldigt fin målning. Men du, är det okej om jag ger mig ut och utforskar marinan här? Självklart. Wow! Kolla in det här stället. Wow, det kommer bli så kul att få lära sig om havslivet här. Ja, kom igen! Wow! Kolla in! Ja, ser du det där? Det där är en rocka. Ja, den är svår att se. För den smälter in så perfekt med småstenarna här i omgivningen. Ja, precis som jag smälter in rätt så bra med den här varelsen här. Eftersom vi båda är två i orange. Så smälter rockan in med stenarna. Och det kallas för kamouflage. Ja, det hjälper den att hålla sig undan från rovdjur. Wow, kolla in det här akvariet. Ser ut som några gulliga fiskar där. Hallå, hej. Wow, de bara simmar omkring. Och det ser ut som att de har roligt. Åh, vad har vi här då? Åh, det ser ut som en liten sjögräs. Och stenar. Fast Casey sa att det ska finnas en ål här inne. Och hon ska snart mata den. Hej Blippi, har du hittat vargålen? Hon gömmer sig inne i sin lya. Ibland, om hon är hungrig, kommer hon ut och säger hej. Hon ser ut att vara ett butter, men hon är faktiskt min vän. Ibland vill hon bli kliad på magen och få godis. Hennes favorit är räkor. Får se om vi kan få henne att äta.
coola varelser här. Jag älskar de här djuren. Kolla in! Wow, krabban här i kallas för kelpkrabba. Wow, ser du den? Wow, titta på den. Jag ska ta bort den här kelpen. Wow, där är han! Wow. Det coola med den här kelpkrabban, ja, det är hans kamouflage. Ja, han kamouflerar sig genom att äta saker. Om man börjar äta saker som är ljusbrunt, så börjar han ändra färg och blir också ljusbrun. Eller om man äter sånt som är mörkbrunt, som den här kelpen, så blir han mörkbrun och smälter in med kelpen. Wow, så cool! Åh, titta! En räka! Hej räkan! Du är så söt! Vill du bli klappad? Ah, sådär ja! Åh, så skönt. Det är så gulligt. Ja, på tal om räkor. Titta här. Wow, visst ser det ut som en räka? Ja, det ser ut som skalet på en räka. Wow. Ja, räkor och krabbor gör något som kallas så ömsa skal. Ja, det är när utsidan på dem, deras skal, ja, åker av dem. Och det här, det här är bara ett räkskal. För det åkte av en räka. Åh, titta på de här djuren. Wow. Det här är två eremitkräftor. Wow. Ja, det är krabbor inuti ett skal. Wow. Titta vad som händer när jag tar upp den. Den kommer att dra sig in i skalen. Okej. Wow. Såg du? Wow. Ja, den brukar vara utanför skalet. Men nu är den inne i skalet för att skydda sig. Okej, jag ska lägga tillbaks den försiktigt. Så. Wow! Kolla akvariet! Jag kan se att det finns krabbor här, lite fisk. Det finns massor av coola saker här i. En massa sjögräs. Oh, ser du alla fiskar där nere? Hallå, fiskar! Hej! Är ni hungriga? Åh, titta här! Här har jag lite mumsig mat till de här fiskarna. Ja, det här är faktiskt extra näringsrik mat till fiskarna. Ja, det är precis som när du och jag äter grönsaker kan man säga. Det är bra för oss. Okej, varsågoda. Okej, så. Snäckskal, de är så fina. Och den här är så stor. Titta bara. Wow, nästan lika stor som min hand. Wow. Okej. Wow, och den här är så blank. Wow. Oh. Och den här ser ut att ha ett finger. Wow. Oh, här är en till med fingrar. Och de här är små pyttefingrar. Wow, det är så coolt. Åh, titta! Vad gör den här här? Titta, det är ett gosedjur. Och det här gosedjuret är en stingrocka. Ui! Ja, jag har en idé. Vi utforskar det här området och ser om vi kan hitta några fler gosedjur. Åh, kolla in! En stor havssköldpadda. Wow! Havssköldpaddor är så coola. De är så graciösa när de simmar omkring i vattnet. Simma, simma, simma. Den är så söt. Okej, så där. Wow! Titta här! Här har vi två laxar. Wow! Det ser ut som att den ena lägger rom och den andra inte. Wow! Titta, så de kuppar runt. Wow! Laxar är häftiga. Fiskar. De blir så stora. Ja, det här skulle vara små laxar om de levde. Okej, jag lägger dem här borta så de inte ramlar i. Wow! Ett stort sjölejon! Ja, den här är väldigt liten. För sjölejon blir jättestora. Och de låter som... Ja, så fånigt. Åh, så söt. Okej, vi lägger tillbaka dig här. Wow, du har hittat en till. Wow, en jättemussla.
Titta, den har ett hårt skal. Ja. Wow, titta, den öppnade sig. Och ser du vad som finns där? Ja, vi har hittat en pärla. Wow, den är verkligen fin. Wow, och så blank. Ja, jag har faktiskt hört att pärlor skapas av irritation. Det är faktiskt sant. Åh, titta här! Wow, ett snäckskal till. Ja, det här är en eremitkrabba. Kolla in! Här, en krabba. Och sen, den brukar ju faktiskt gömma sig i skalet för att skydda sig. Så, ja, den går så här på marken. Och sen öppnar den upp. Och sen kryper den omkring. Och sen kryper den in. Okej, du får vara kvar där. Så där ja. Wow, här är jag till. Ja, det här är en fisk. Och ser du hur platt den är? Ja, den ligger ner platt. Bägge ögonen sitter på överdelen av kroppen. Ja, och den håller helst till längst ner på havsbotten. Och den heter helleflundra. Och helleflundror blir jättestora. Ja, den här skulle vara en riktigt liten. Wow, den här är så söt. Vet du vad det här är för djur? Det enda var en ledtråd. Ja, det här är en sjöhäst. Ja, den påminner lite om en häst. Visst. Den var så söt och knorrig i en liten svans. Och titta vad den har! Här i sin lilla pung! Små bebissjöhästar! Wow! Hej! Oh, wow! Ni är så färgglada! Okej! Okej, få se. Wow! Här är två till! Ja! Kolla in den här! En späckhuggare! Ja, eller orka! Wow! De är så söta! Och en bläckfisk. Bläckfiskar är så smarta. Ja, och de har 8 långa tentakler. Oh! Med sugfötter på undersidan att hålla sig fast med. Okej, så där ja. Oh, det ser ut som att vi har några valar här. Oh, valar kan bli så stora. De blir enorma. Och de andas luft. De Och sen drar de in luft och de kan simma under vatten och stanna under vatten jättelänge. Åh, oh, titta här! Det är en vitval. Wow, den är så vit och ljus. Ja, det ser ut lite som snö. Ja, vitvalar gillar faktiskt att hålla till i kyligt, kallt, isigt vatten. Det här är en av våra krabburar. Och jösses vad många krabbor vi har här idag. Ja, verkligen. De är ju jättemånga. Vad är det för sorts krabbor? De här kallas graceful eller slenderkrabbor. Och påminner mycket om Dungeness-krabbor. Har du sett en Dungeness någon gång? Ja, är inte de lite större än så? Just precis, de här är nästan fullvuxna. Wow, kan vi ta ut den och titta lite närmare på? Eller ännu bättre, vi kan nog ta ut 2 och se om vi kan hitta en pojke och en flicka. Okej, låter kul! Wow, kolla in! Vi har just lagt ner 2 krabbor här. Sådär. Okej, så hur ser man på de här om det är en pojke eller flicka? Ja, det är en bra fråga. Jag får den ofta. Jo, vi kan börja med att titta på honkrabban, flickkrabban. Och tittar vi på magen, vi vänder henne försiktigt på rygg. Hon lugnar ner sig lite. Och vi letar efter en väldigt stor triangelform här, om man jämför med pojken. Och det är för att hon kommer att ha ägg inne i sin mage där. Och behöver extra plats. Pojken behöver inte så mycket plats. Okej, så det där är en flicka och det där är en pojke. Helt rätt, Blippi. Wow, kolla in! Wow, det är verkligen coolt. Och ja, gillar att leka krabba. Wow! Visst har det varit roligt att lära sig om havsliv tillsammans idag? Ja! Det har varit grymt att se de där söta fiskarna och alla havsdjur. Oh wow! Det är fantastiskt att de lever under vattnet. Och du och jag lever på land.
Ja, det är väldigt viktigt att du och jag hjälper till att hålla vattnet rent och fint. Ja, ja. Nå, nu är det slut på det här avsnittet. Men om du vill se fler avsnitt så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera mitt namn? B-L-I-P-P-I. Blippi! Snyggt jobbat! Okej, ja, jag ska fortsätta lära mig. Hallå! Hej! Det är jag, Blippi! Och titta var vi är! Ja, vi är på Fantastic Playtorium i Tacoma Mall i Washington. Kom igen! Wow! Hej! Hej, ha det så kul! Ja, kom! Det första vi måste göra är att ta av oss skorna. En sko. Två skor. Vi ses sen! Wow! Kolla in! Wow! Det där var kul att snurra runt så där. Titta, ett piano. Visst var det häftigt. Ja. Woo! Här har vi visst en cirkelsak. Kanske, om vi sitter här, att vi kan snurra runt och hamna upp och ner. Jag åkte bara upp och ner en gång. En rutschkana! Okej, nu åker vi! Och sist men inte minst, snurra lite till! Wow! Jag älskar att snurra! Wow! Wow! Jag är så snurrig! Wow! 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 Jag skjuter ut de här bollarna med en leksakskanon. Wow! Vi går till andra sidan och ser om jag kan träffa målet. Wow! Det var helt grymt! Jag träffade inte målet, men jag var väldigt nära. Ja, på tal om mål. Titta, där uppe. Wow! Ser du färgerna på måltavlan? Ja, utifrån och in så är det rött och gult, grönt, lila, blått och rött igen. Du, vet du vad själva centrum på måltavlan heter? Den kallas för bullseye. Ja! Som en tjur. Wow! Kolla in alla bollar! Wow! Okej, okay, jag har en idé. Vi lägger dem här. Och nu kör vi! Wow, vad häftigt! Luften blåste upp bollarna. Ja, nerifrån botten upp till toppen. Okej, jag har en idé. Får se hur många bollar jag kan hålla. Jag tappade en. Okej, får se hur många det blev nu. Nej, så du. Två föll till golvet. Så vi börjar med två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta bollar. Wow, vad många bollar jag fick plats med i händerna. Okej, får se vilka färger de har. Okej, vi har rött, lila och orange. Wow, och du vet vad jag kan göra med tre bollar. Ja, nu kör vi!
Ja! Hallå! Kolla in! Jag balanserar på de här cirkelrunda sakerna. Wow, vänta lite! Vad är det här? Det är en boll med piggar. Woho! Okej, okay, nu ska jag snurra den riktigt fort. Wow! Okej, okay, fort åt andra hållet då. Wow! Okej, okay, nu snurrar jag den extra sakta. Är du med? Woho! Det ser så coolt ut. Nu kör vi! Woho! Okej, kom! Okej, kolla in! Jag balanserar på kaktustaggarna. Wow! Titta här! Oh, jag kommer knappt igenom här! Jag blir mosad! Ja, det här är två stora orangea cylindrar. Här kommer jag! Jag klarade det! Okej, vi fortsätter. Wow, titta här! Ser ut som en gunga. Det här är så coolt! Rätt avkopplad också. Har du gungat i en gunga någon gång? Ja, i typ en park. På en lekplats. Ja, de är roliga. Ser du hur jag håller farten genom att luta mig framåt när den går framåt? Framåt. Framåt. Nu lutar jag mig bakåt. Bakåt. Framåt. Bakåt. Framåt. Bakåt. Framåt. Så häftigt. Okej, vi fortsätter hitåt. Okej, nu ska jag försöka hoppa över den här snurrande cylindern. Men först, vilka färger är det här? Ja, det är blått och gult. Okej, nu kör jag! Så fånigt! Wow, kolla in! Ja, man balanserar på dem. Titta på färgerna. Okej. De påminner lite om måltavlor, eller hur? Ja. Okej, vilka färger är det här? Vi har två av mina favoritfärger på den här. Ja, vi börjar utifrån och går inåt. Så, det här är färgen orange. Ja, det vet du. Vilken färg är det här? Just det, gult. Och den här mittcirkeln då? Denna färg är blå. Ja, två av mina favoritfärger. Blå och orange. Okej. Mer balansering. Blåa och orangea balanssteg. Det här är så coolt. Wow, fler utmaningar. Jag älskar utmaningar. Här kommer jag. Ja, jag snurrar. Här kommer jag. Okej, vi räknar hur många varv jag snurrar på den här sista. Är du med? Nu kör vi. 1, 2, 3. Wow, nu är jag alldeles yr. Okej. Nu är det dags för mig att balansera. Ser du hur den snurrar? Det gör det väldigt svårt att stå på den. Okej. Det är... Okej, här kommer jag. Röd. Grön. Grå. Wow, titta här.
Ja, vi har en gul tub. Och en vitaktig grå tub. Wow! Okej, kom igen. Åh, titta här. Okej, om man snurrar den så här. Så ser det ut så här. Det är faktiskt åt det hållet som analoga klockor snurrar. Det kallas för medsols. Ja, ser du? Wow, och kolla in här. Wow, nu snurrar vi åt motsatta hållet. Ja! Nu snurrar vi hjulet åt vänster. Ser du? Vänster. Vänster. Och det här kallas för motsols. Kom! Wow! Här kommer den! Wow! Är du med? Okej, kom igen! Wow! Okej. Vi säger färgerna. Röd. Grå. Grön. Åh, vänta lite. Jag sa just grön. Det här är inte färgen grön. Vilken färg är det här? Just det, det är färgen orange. Men titta här borta. Jag är så klantig. Det här är ju färgen grön. Vi försöker igen. Redo? Orange. Grön. Röd. Grå. Bra jobbat. Wow. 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 Titta här. Det ser ut som ett nät. Wow. Titta, det är som att jag är en insekt i ett spindelnät. Så fånigt. Snyggt jobbat. Woho! Kolla in. Ja, vad är det här? Det är en rutschkana. Ja, jag älskar rutschkanor. För man börjar på toppen och gravitationen drar ner den till botten. Och det är hur brant kanan lutar som avgör hur fort man åker. Tillsammans med alla andra saker som friktion och vindstyrka och luftmotstånd och allt sånt. Hur som helst, i den här är jag säker på att jag kommer åka jättefort. Nu kör vi! 3, 2, 1! Wow! Det där var helt grymt! Jag älskar att åka ner på den här. Det går så fort! Och jag älskar att lära mig. Jag älskar att hoppa studsmatta. Kolla in det här. Jag tänker hoppa riktigt högt. Wow! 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 Okej, nu ska jag hoppa riktigt lågt. Ja! Så roligt att leka och lära sig med dig. Wow. Har du haft roligt? Ja, jag också. Ja, nu är det slut på det här avsnittet. Men om du vill se fler videos från mig så behöver du bara söka på mitt namn. Ska vi bokstavera det tillsammans? B-L-I-P-P-I. Blippi! Snyggt jobbat! Okej, vi ses snart igen. Hej då! Wow! Hallå! Hej! Det är jag, Blippi! Wow! Kolla på det här stället! Vad vackert det är!
Det ligger så många löv på marken och träden är så stora. Oj, såg du det där lövet som precis föll ner från trädet? Ja, vet du varför löven faller? Jo, på grund av årstiden. Lövfällning. Även kallat höst. Och i den här videon ska vi få lära oss massor om årstiden hösten. Åh, vad roligt det här ska bli! Nu kör vi! Wow! Jag älskar verkligen att vara utomhus. Du, visste du att det finns 4 årstider på ett år? Vi räknar upp dem. Okej, den första är våren. Det är då som blommorna börjar blomma. Det börjar bli lite varmare. Och ibland regnar det mycket på våren. Ja, och allt bara växer. Härligt. Oj, nu har det blivit jättevarmt. Ja, nu är det sommar. Jag älskar sommar. Jag älskar att gå till stranden. Jag älskar att lägga mig på en handduk. Och jag älskar att njuta av solen. Och så får vi inte glömma att dricka saft under sommaren. Och sen kommer hösten. Ja, ser du alla löv som faller? Ja, då vet vi att det verkligen är höst. Wow, träden och löven. Löven börjar ändra färg. De kan ha varit gröna, men sen blir de orangea och röda och gula och en massa vackra färger. Vad är det här för årstid? Det är så kallt. Just det! Det här är ju vinter. Det är under den här årstiden som det börjar snöa på vissa ställen på jorden. Och det blir definitivt mycket kallare. Och det är nu man kan hålla på med roliga vintersporter. Men okej, där har vi de 4 årstiderna. Men just nu, den här årstiden, är det höst. Nu ska vi lära oss om hösten. Ja! Wow! Titta vad mycket löv det är på marken. Ser du dem? Jag älskar hösten. Ja, löven faller ner på marken för att det är höst. Oj, kolla här. Ser du de här löven? De har färgen grön. Wow. De är så fina. Och lite blöta. Ja. Oj, och sen under hösten. Wow. Ser du samma löv börja bli gula? Ja, och de är faktiskt lite torrare. Först torkar de, sen faller de ner på marken. Wow. Titta vad mycket löv. Jag ska samla ihop några. Och använda dem i ett konstverk lite senare. Jag ska visa vad jag tänker göra. Det kommer bli så coolt. Åh, det finns så många! Wow! Kolla på de här 2 löven. Wow! 1, 2. 2 löv. Men vad har de här löven för färg? Ja, båda har färgen brun. Och det här lövet är väldigt tunt. Och det här lövet är väldigt tjockt. Wow! Oj! Titta på det här lövet! Wow! Det här lövet är väldigt litet. Och det här lövet är väldigt stort. Okej, jag tar med mig löven och använder dem till vårt konstverk senare. Vänta lite. Här finns det ännu fler löv. Wow, 2 löv till. 1, 2. Och vad har de för färg? Ja, färgen gul. Wow, nu har vi jättemånga fina löv till vårt konstverk. Okej, nu fortsätter vi att plocka löv. Wow! Titta vad många gröna löv! Grönt är en så cool färg! Wow! Titta på de här! Det här är så coolt! Kolla här! Ser du de här löven? De har färgen grön,
Men sen ändrar de långsamt sin färg till röd. Du, vi kanske ska kolla på marken. Kanske vi kan se några röda löv som har ramlat ner. Ja! Här är två. Kolla här. Här är ett. Vart tog den andra vägen? Ah, här är det. Okej. Här har vi två röda löv. Bra jobbat! Hej! Oj, kolla vad många löv! Ja, du och jag har varit jätteduktiga och plockat alla de här löven. Oj, kolla här! Vi har ett gult löv. Vi har ett grönt löv. Oh, vi har ett orange löv. Och vi har ett brunt löv. Vi har så många löv vi kan använda. Ja, kommer du ihåg vad jag sa förut? Vi plockade löven för att göra ett konstverk. Och nu sitter vi här. Till konstverket behöver vi våra löv, en svart tuschpenna, lite lim och eller lite tejp. Och ett stort vitt papper. Wow! Okej, det första vi ska göra är att ta vår svarta penna och rita stammen på trädet. Och den ska se ut som en lång rektangel. Är du med? Perfekt! Den formen kallas för rektangel. Och nu måste vi rita alla löven. Då kör vi! Ja, det där ser väl ut som ett riktigt fint träd. Ja, så där. Perfekt! Vilket fint och fluffigt träd. Okej, nästa steg är att ta antingen lim eller tejp och sätta det på trädet tillsammans med löven såklart. Okej, jag testar med limmet först. Få se. Oh, det här lövet ser bra ut. Ja. Okej. Lagom mycket lim på baksidan. Sätt fast det där. Det blir jättefint. Vad säger som ett gult löv? Lite mer lim. Wow. Det här kommer bli så bra. Wow. Titta på det här gröna lövet. Wow. Ha, det ser ut som ett träd i miniatyr. Okej. En lång fin sträng med lim på den. Perfekt. Det här är jättekul. Jag undrar hur många löv vi kommer att sätta fast på pappret allt som allt. Jag har ingen aning. Jag ska bara fortsätta limma på de här löven ett efter ett. Wow. Oj. Jag tror inte det här lövet kommer stanna här uppe faktiskt. Men vi kanske kan testa tejpen. Den kanske funkar bättre. Okej. Ja, det funkar fint. Okej, ibland om något inte funkar här i livet kan man prova något annat som kanske funkar lite bättre. Wow, perfekt. Det här kommer bli jättefint. Ett löv till. Wow! Jag har just gjort en tavla av ett träd med alla löven vi plockade förut. Bra jobbat! Det var verkligen jättekul att göra en tavla med dig. De är så gröna. Oj, och när jag försiktigt rör vid dem. Ja, då händer ingenting. De är så mjuka och fuktiga. Wow. Men det här lövet här borta.
Wow! Det här lövet verkar ha fallit från trädet ovanför. Jag ska dra ut det. Ja, ser du det här lövet? Ja, det måste ha fallit ner för att det är höst. Och sen blev det brunt. Jag undrar vad som händer när jag trycker ihop det. Åh, hörde du det där? Det frasade för att det var så torrt. Okej, det ska vi använda senare. Det lövar jag. Sova nu, för nu ska vi skapa konst. Ja! Titta här! Ett nytt konstverk. Åh, vad kul det ska bli. Jag älskar löv och jag älskar årstiden höst. Okej, till det här konstverket behöver vi några kritor. Oj, jag tappade den. Oh, här har vi alla färger som hör till årstiden höst. Och sen behöver vi några löv. Japp. Och vi behöver ett par vita papper. Och för att kunna göra det här konstverket behöver vi en slät yta. Ja, som det här picknickbordet. Okej, vi börjar med att välja ut ett löv. Får se. Vad sägs om vi vill ha ett... Wow! Ja, det här gröna lövet. Wow! Det här kommer bli coolt. Okej. Vänd det upp och ner. Ja, med framsidan neråt. Så man ser undersidan på lövet, baksidan. Lägg det under ett av papprena. Så man känner lövet där under. Och sen, eftersom det var grönt, tänker jag använda en grön krita. Och sen gnuggar man den lätt ovanpå. Wow! Ser du det här? Det är ju jättekult! Och nu ska jag förstärka det lite grann genom svarta konturer. Ja! Så där ja. Vilket jättefint löv! Okej, nu gör vi ett till på samma papper. Vi tar... Ja, kanske det här stora orangea lövet. Ja, det är ganska orange och ganska brunt. Okej, det är ett hål här. Det gör inget. Det kommer bli jättesvårt. Men jag tror vi klarar det. Okej, jag lägger det på sidan så här. Ja, det får ligga ner. Så där ja. Okej, så tar vi färgen brun. Är du med? Kolla vad vi har gjort! Visst är det coolt? Okej, jag ska rita konturer på det här. Ja, jag gillar att göra konturer. Ja, man måste inte. Men jag gör det för att göra dem lite tydligare. Ja, du, jag har en idé. Vi kan väl ta en tredje färg, typ färgen orange. Ja, och skriva ett ord längst ner. Vad sägs om... ordet höst. Okej, är du med? Vi stavar tillsammans. H Ö S T Höst. Bra jobbat. Okej, vi lägger den där borta. Och sen gör vi ett löv till. Får se. Så många löv jag kan välja bland. Oj. Titta på det här. Det här är ett unikt löv. Det kommer från en ormbunke. Okej, vi lägger det här. Sen tar vi den gröna färgen igen. För lövet var grönt. Men du kan använda precis vilken färg du vill. Wow. Det här blir verkligen jättekult. Wow. Ser du det här?
Det är lite svårt att se, men det är jättekult. Ja, titta! Likadant, va? Okej. Okay. Nu tar vi färgen röd och skriver ordet löv. Är du med? L, Ö, V. Löv! Okej, okay. Nu gör vi ett sista löv idag. Ja, nu vet jag. Vi har inte använt färgen gul än. Ja, vi väljer färgen gul. Nu letar vi upp ett gult löv. Wow! Titta på det här! Ja, det är ett väldigt gult löv. Okej. Okay. Då så. Okej. Okay. Vi lägger lövet precis i mitten. Så där. Och nu kör vi! Wow! Titta här! Wow! Ett till jättefint löv. Okej, okay. Nu skriver vi ett sista ord. Då tar vi färgen svart eftersom vi inte gjorde någon kontur. Vi skriver... Nu vet jag! Vi skriver mitt namn! Är du med? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Vad kul det var att göra en massa fin konst med dig. Wow! Wow! Vad roligt det var att lära sig om årstiden hösten med dig. Det är en av mina 4 favoritårstider. Vi lärde oss räkna, några färger, vi jämförde storlekar, strukturer och vi gjorde massa tavlor. Ja, nu är det här avsnittet slut. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, vi ses igen! Hej då! 3, 2, 1! Hej! Det är jag, Blippi! Och kolla vad jag är! Ja, idag är vi i Leavenworths skidbacke i Leavenworth, Washington! Vi är ett underbart vinterland idag och du och jag ska ha en massa kul i snön. Nu kör vi! Wow! Det där var så kul! Wow! Såg du vad jag gjorde precis? Ja, jag åkte i den här gummiringen nedför backen. Men den där backen var inte så stor. Men du, här har vi en större backe och vi har en maskin som tar oss upp för backen så att man inte behöver gå hela vägen upp. Jag visar dig snart. Men först, det här är en gummiring. Wow, den här gummiringen har ett rött hölje på sig. Wow, det skyddar gummiringen. Själva ringen är svart och gjord av gummi här inuti. Ser du? Och sen... har vi en rem till gummiringen. Och det är den här öglan man krokar fast i och som sen man dras upp till toppen av backen av. Woho! Wow! Vi kollar in det. Okej, kolla här. På den här maskinen finns det kablar och trissor. Kolla in trissorna. Wow, ser du de här trissorna som snurrar runt? Det är det som gör att det finns tillräckligt med kraft för att de här krokarna, de där, ska kunna dra upp gummidäcket och den som åker det upp till toppen av backen. Okej, nu krokar vi på en och ser hur gummiringen åker upp. Okej, jag har en lek vi kan leka. Vi räknar till hur många ringar vi ser, okej? Okay? 1 2 3 4 ringar!
Okej, bra jobbat! Vi har precis räknat till 4 tillsammans. Nu har jag en annan lek, den är rätt enkel. Vilken form har den här ringen? Det är inte en kvadrat. Är det en triangel? Nej, det är samma form som ett däck. Ja, det är en cirkel. Hohoho! Bra jobbat! Hej, kolla här! Ser du vad det här är? Det är en svart gummimatta. Den är jättetung. Och det här är en grå matta. Ja, det här är mer som en matta som man kan ha hemma. Ja, de här mattorna är utplacerade där gummiringen ska åka för att hjälpa till och sakta farten. För annars hade man kanske åkt för fort och flugit in i något stort gupp. Häng med! Okej, nu kör vi! Såg du vad fort jag åkte? Det var så häftigt! Wow! Kolla här! Vilken cool maskin det här är! Det som är bra med skidbackar är att de har riktigt coola maskiner som tar hand om backarna. Wow! Kolla på den! Wow! Ser du det här? Ja! Det är en drivmatta. Ja, det här fordonet har drivmattor. Intressant. De flesta fordon har hjul med däck, men inte det här. Det här har drivmattor som kan gräva sig ner i snön och inte glida och halka. Vi testar den. Woo! Oj, det var bakåt. Ser du vad jag gör? Ja, jag cyklar. Visst är det lite konstigt att jag cyklar på snö? Ja, för oftast cyklar man ju på asfalt, eller jord, eller betong. Men kolla här! Ser du vilka däck den här cykeln har? Ja, de är jättestora och breda. Wow! Det där är mycket bredare än vanliga cykeldäck. Ja, de här däcken kallas tjocka däck. Och de kan greppa mer snö så att man inte glider och halkar. Wow, den här cykeln har bra grepp. Nu kör vi! Det här är snö. Och den är jättekall. Nu när det är kallt och så måste man ha mössan på och smutta lite varm choklad då. Ursäkta mig.
Nu när det är snö utomhus, då vill man ju ha skoj och bus. Vi åker snowboard ut för i sus och dus. Nu kör vi! Nu har vi fått vinter med snö. Nu när det är snö överallt behöver vi en skoter såklart. Med drivmatta som greppat tag i snön så att vi kan få fart. Nu har vi fått vinter med snö överallt. Så klä dig varmt så det inte blir kallt. Snöbollar, snöänglar och massa stoj. Med familj och vänner har vi så skoj. Vilken snö i vinter. Vilken snö i vinter. Vilken snö. Idag. Wow, jag älskar verkligen årstiderna. Ja, och vintern är en sån fin tid på året. Ja, det här är slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara söka på mitt namn. Vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej, vi ses igen. Hej då! Hallå? Hej, det är jag, Blippi. Och idag är vi på Hands-on-museet för barn i Olympia, Washington. Det här kommer att bli så kul. Jag älskar att lära mig saker med dig. Nu kör vi! Åh, hej! Det här är byggargalleriet. Här får man bygga saker. Tokiga jag. Hur som helst, man sätter ihop saker. De här träbitarna. Och det är så man bygger i byggargalleriet. Ja, jag är nästan färdig med det här huset. Har du sett? Vi har ett tak här. Och stommen av huset. Och väggarna. Och allt. Förutom det som är kvar av taket. Och lite grus. Därför behöver vi grus att ha inne i huset. Ja. Vi behöver grus till golvet. Vi ska inte ha heltäckningsmattor eller golvplattor eller något sånt. Vi ska använda grus. Så, vi tar den här skyffeln. Japp. Och först ska vi köra med dumpen. Sådär ja. Jag tror att vi är tillräckligt nära byggarbetsplatsen nu så vi kan ta allt gruset från dumpen. Okej. Och ta skyffeln och lägga den i skottkärran och sen rulla fram. Där är den. Där. Så där ja. Okej. Nu ska vi skyffla upp lite av de här stora stenarna. Det är verkligen stora stenar. Det kommer bli ett jättebra golv i vårt hus. Okej, en skopa till. Sådär ja. Okej, nu måste vi ta med det bort till huset. Okej.
Och skottkärror är jättepraktiska. De gör det mycket lättare att flytta saker. Oh, hur ska vi få in allt? Vänta lite, jag har en idé. Vi kanske kan använda en av de här plankorna som ska vara till taken sen. Men just nu lägger vi upp den så här. Och sen rullar vi upp skottkärran. Och dumpar ner allt. Beredd? Sådär ja. Okej. Ser du golvet där inne? Ett fint stengolv. Perfekt. Okej, nu ska vi sätta dit resten av taket. Så här. En hård dag på jobbet. Sådär ja. Det blev ett jättefint hus. Jag är trött. Men innan vi går till nästa rum tycker jag vi ska kolla in resten av verktygen. Som det här. Ja, det finns en massa verktyg här. Vet du vad det här är för verktyg? Det är en bergborrmaskin. Kolla hur den fungerar. Wow! Den går upp och ner supersnabbt och har sönder marken under sig. Wow! Kolla in det här! Vi har visst ett måttband så vi kan mäta saker. Åh! Vi har visst en sladdlös borrmaskin. Så att vi inte behöver borra sakta för hand. Man trycker bara här. Oh, och en stor klubba. Ja, typ som en hammare. Men med ett större huvud. Och kolla här. En spikpistol. En sån använder man för att sätta fast taket. Ja, med spikar. Lekte bara att jag var en björn i ide. Björnar älskar att gå i ide under vintern. Då håller de sig varma och under snön. Oh, på tal om snö. Kolla in det här. Det här är en isrink. Ja, när vatten fryser blir det till is. Och jag tycker att du och jag borde åka lite skridskor. Men först måste vi välja ut ett par strumpor. Vad ser du? Vilka blir det? Åh, de här ser fina ut. Åh, vänta lite. Jag tror inte de här kommer passa. Vi hänger tillbaka dem. Vad sägs om... de här ser coola ut. Okej, jag tar med skorna. Åh, jag har ju redan på med strumpor, men det är okej. De här är riktigt coola. Jag sätter dem utanpå de andra. Är du beredd? Haha! 3, 2, 1! Wow! Vad halt det är! Is är jättehalt! Kommer du ihåg att jag sa att det här var is? Det är faktiskt övningsis för sporten strumpskridskoåkning. Hallå! Jag har en idé! Jag kan väl dansa? Lite för dig. En konståkningsrutin. Är du beredd? På med musiken! Okej, vi går ner en våning. Men vänta lite. Det coola med det här museet är att man kan gå ner med trappan eller med rutschkanan. Ja, jag tänker åka ner med den blåa rutschkanan. Beredd? Vi ses där nere!
Vilket snabbt sätt att ta sig ner! Wow! Jag är vid Olympias hamn! Wow! Kolla här! Det här är en stor kran! Wow! Åh! Kolla! Vi har några stockar. Ja! Två stockar som kommer bli timmer sen. Okej, nu sätter vi fast dem på kroken. En stock. Två stockar. Tre. Och två. Tre stockar. Okej, nu tänker jag hissa upp dem. Ja! Woho! Ja! Sådär ja! Okej, jag lyfter dem från skeppet. Nu ska vi ta dem hela vägen hit. Åh, vad häftigt! Bra jobbat! Okej, häng med! Jag flyger! Titta på mig, jag flyger! Ja! Woho! Delfiner! Hej, kolla in det här! Wow, vad coolt va? Jag sätter ner gummiankorna i den här änden och sen strömmar vattnet neråt. Och så åker de. Woo! Wee! Haha, kolla bara. Wow! Hallå! Woo! Oh! Oh! Jag lovar att den blå kommer att vinna. Den gröna har fastnat. Sista en grön. Ja! Blå! Woo! Wow! Kolla här! När vatten gör så här är det riktigt lent och kallas laminär strömning. Oh, wow. Men kolla, det är faktiskt rök inuti. Wow! Nu är jag alldeles våt. Wow, kolla de där två rören. Det kommer rök ur dem. Kolla här. Wow, när man sätter ihop rören kan man styra vart röken går. Wow, så coolt! Wow! Kolla här! Vad är det här? Det ser ut som en vattentornado. Den kallas bolkanen. Så coolt! Oh, på tal om bollar. Wow! Vi har en boll. Två bollar. Vad är du? Tre bollar. Fyra bollar. Okej, nu har vi bara tre bollar. Vi tar en boll till. Fyra bollar. Okej, nu går vi hit bort. Wow. I det här hålet stoppar man bollarna. En gul boll. En rosa boll. En röd boll. En lila boll. Wow. Vart tog de vägen? Jag vet inte. Kolla här. Tre, två, ett. Wow! Ja! Vi gjorde det! Vänta lite! Det där var ju fem bollar! Va? Ja! Hej! Wow! Kolla här! Jag kör den här polisbilen! Kolla! Vi har en ratt! Wow! Vi har sirenen. Och vi får inte glömma lamporna. Wow! Vad högt det är inne! Wow! Okej. Wow! Oh, jag älskar verkligen polisbilar. Och jag älskar också brandbilar. Wow! Brandbilar är toppen, för de åker till hus och byggnader och ställen där det brinner och släcker elden. Åh, hallå! Ja, kolla! Man kan sitta inuti den här brandbilen. Wow! Hör du sirenen? Wow!
Wow! Och jag slog precis på lamporna. Wow! Jag älskar brandbilar. Och de flesta av dem är röda. Åh! På tal om rött. Kolla! Här har vi en ambulans. Wow! Bakdelen är som en stor kub. Åh! Och ja, kolla här! Kom! Wow! Vi tar en åktur! Ambulanser är toppen. För de kommer om någon behöver hjälp. Ja, om de är sjuka till exempel. Wow! Okej. Okay. Och jag tror att framdelen också har lite lampor och sirener. Wow! Vi går runt så här. Och så kör vi ambulansen. Oh, min position! Min position är på museet. Här har vi lamporna. Nu kör vi! Nu räddar vi lite folk. Wow! Okej, det är faktiskt ett till räddningsfordon här. Ända där uppe. Ser du det? Högt uppe i skyn. Vi går dit. Ja, det är inget flygplan. Men det är nästan som ett flygplan. För den flyger i luften. Men den har rotorblad istället för jetmotorer och propellrar. Fast några av dem har jetmotorer. Men hur som helst, det här är en helikopter. Wow, nu vill jag flyga helikoptern. Wow. Wow. Okej. Nu kör vi. Ja, även helikoptrar kan rädda folk. Ja, för de är också utryckningsfordon. Och de kan också släcka bränder. Man kan använda helikoptrar till så mycket. Wow! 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 Det har varit så kul att lära sig medan man leker här på Hands-on-museet för barn i Olympia, Washington. Ja, det här är slutet på den här videon. Men om du vill se fler av mina videos behöver du bara stava mitt namn. Ja, vill du stava det med mig? B-L-I-P-P-I. Blippi! Bra jobbat! Okej! Okay.